Hej och hjärtligt välkomna ska ni vara till Sverigelottens högvinstspel. Hej Sofia, hjärtligt välkommen hit. Tack så mycket. Hur är nerverna? Nu är det kort, nu kör vi. Vilket nummer är det? Det är nummer 49. Nu kör vi. Du är välkommen att sprätta det. Så. Sådär. Öppna upp den när du är redo. 500 000 kronor, Silvia! Underbart! Tänk om. Köp Sverigelotten. Vinn 25 miljoner. Hela överskottet går till Svenskt Föreningsliv.